gaan. Hey, dat is een leeuw, toch? Hij lijkt het net hier. Allee, liefde. Wat? Wat doe ik? Men was vaar. Ik kon het al zeggen. Tidje. Tilsteen, voor fan. Jij. Hallo, je logon, chère fans. Hallo, wat fan wil je appel me? Ja, just det. Hallå i lagom. Och välkommen till Black Mifflin Nytt. Det är jag, Leffe Jalkberg. Dagens nyheter. Det var en jävla fest igår för att... vad fan var det? Det var en fest i alla fall. Paul Bertil hade premiär på sin film Humana rättigheter, sexliv inom familjen eller vad fan den hette. Det var ju en jävla fest. Så det var ju ett jävla pipande här. Vad fan är det? Va? Men jag vet inte... Är det någon som, vilka jävla, jag vet inte vilka nyheter. Va? Ja, men jag har ont i huvudet, jag pallar inte all skitet just nu. Ja, men jag måste gå skita. Va? Nej, men jag, vad ska jag säga då? Ja, men här är ju ingen nyheter för fan, vädret är ju oförändrat också. Det har kommit på något sätt istället för att vi ska visa vädret som visar samma jävla skit varje dag. Ska vi ha något annat då eller? Sport? Det är för fan ingen som håller på med sport i den här jävla hullen. Fick pingis? Jag menar alltså detta, det, nej, det, Torsten, du får komma på något annat. Håll flabben, jag måste igen skita. Jag vet inte riktigt hur fan det ligger till just nu. Alltså det är så här nu. Alltså vår nyhetssändning i Blaffniflen nu, det håller på, det är både inne i en studio, där, alltså det är i ett annat rum, så att Torsten ser mig när jag kacklar till er där ute, och så ringer han mig på den här jävla telefonajävlen var gång jag ska säga någonting, eller jag gör något fel, eller jag ska säga någonting annat som inte står i... blocket eller vad fan det är eller, ja, som ni har märkt så har det varit lite katastrofalt skit, men jag hoppas det ska rätta till sig, så att ja, nej, vi skiter i detta, jag måste ju skita, jag är så jävla skitnödig, så att, ja, men vi hörs nästa gång. Jag vet inte, det blir inget värre idag i alla fall, för det är grått och trist och det är kallt och det är 4,4 grader fortfarande, så att vi skiter i vädret, så att ja, ha det bra så länge, så kommer en annan sändning snart. Nu måste jag gå och skita på skita bara här. Hej, svejs!